Det är det som gömmer sig i huvudet på Oscar. Hej och välkomna ska ni vara till pokémon Nu är det dags för en ny episod av I huvudet på pokémon Oscar. Så vi kör igång med en gång! Eh, idag har jag tänkt prata lite om Pokémon Designs, det vill säga hur Pokémon är designade. Jag växte upp med generation 1 till 3 och har fortfarande inte riktigt koll på de senare generationerna. Jag har ju sett hur de flesta ser ut, men jag kan inte direkt någonting om dem. Och eftersom jag är en oldschool samlare och knappt har koll på de nya generationerna så måste jag ju säga att rent generellt sett så gillar jag de äldsta generationerna bäst. De äldsta designerna bäst. Men nu säger inte jag att allt nytt är skräp, verkligen inte. Förutom då möjligen Trubbish. Nej men så här, de första generationerna var ju de första Pokémonen som kom. Då var det lätt att hitta på bra idéer och då gjorde de smarta designs av Pokémon som var influerade från till exempel riktiga djur. Vi har till exempel Karpen Magikarp, Sköldpaddan Blastoise, Fågeln Pidgey, Kycklingen Torchic, Renen Stantler, Alligatorn Feraligator, Kobran Arbock, Ugglan Noctowl, och så vidare. Efter de första generationerna tog alla djuren slut att göra första designs av och därför fick de göra nya designs av djur som de liksom redan använt. Till exempel av djuret krabban har de gjort Krabby, Kingler, Corfish, Crawdant, Dubbel, Crustal, Clauncher, Crabbler och sen finns även Paris och Parasect som är lite krabbliknande, även om jag aldrig sett dem som krabbor. De kanske är någon mer sorts, jag vet inte, flugsvamps... Kräfta, eller något. Sen började de även göra Pokémon av materiella ting, som Kling, Confagrigus, Vanilish, Vanilux, eh, Klefki, Hanedge, Fungus, Probopass, Binnacle, Skrelp, som mest för övrigt ser ut som en förruttnad sjöhäst. Lite som en gammal Horsie, typ. Unknown är också egentligen en väldigt konstig Pokémon. Framförallt eftersom det finns en för varje bokstav, förutom då Å, Ä, e, Ö. För att inte tala om en annan Pokémon som står ut från mängden väldigt mycket, även om kanske inte alla riktigt tänker på det. Nämligen Jinx. som faktiskt är en människopokémon, eller vad man ska kalla det. Den har liksom en människokropp. Sen finns det också Pokémon i senare generationer som jag faktiskt gillar. Eh, som jag faktiskt har lite koll på. Till exempel Krokorok, Fennekin, Pyroar, eh, Bunnelby. Bagnelby tycker jag faktiskt är jättesött. Även Exernias är en av mina favoriter och så gillar jag faktiskt Martins favorit, Goomy. Sen tänkte jag faktiskt visa lite Pokémon-designs som aldrig blev av. Det här tyckte jag själv nämligen var väldigt intressant när jag satt och läste om det, så jag tänkte att jag skulle ta och visa er helt enkelt då några designade Pokémon som aldrig blev några Pokémon, som vi aldrig fick se. Nummer 1, Papio. Det här vet jag inte riktigt vad det är. <laughs> alltså, det... Jag kan inte ens riktigt komma på vad det, vad det påminner om. Pokémon kan ju ha tagit den här designen och gjort en ny Pokémon av, som faktiskt finns. Om ni kan komma på vad det här skulle kunna vara för Pokémon som faktiskt finns, så får ni gärna lägga en kommentar i kommentarsfältet, för jag har absolut ingen aning om vad det där skulle kunna vara för någonting. Ser nästan ut som att det skulle kunna vara någon blandning av en groda och någon sorts insekt, men jag vet inte alltså. Nummer 2, Godzillante och Gorillaimo. Godzillante ser ut att vara en Godzilla-liknande Pokémon, vilket även namnet Godzillante avslöjar. Den ser även ut att spruta eld. Jag tycker den är ganska gullig. Sen till höger då så har vi även Gorillaimo, som verkar vara en gorilla. Kanske baserad på King Kong eller Donkey Kong, skulle det absolut kunna vara. Jag glömde säga också att Papio designades av Ken Sugimori och även Godzilanto Gorillaimo som är här, är designade av Ken Sugimori. Men som ni ser så är designerna väldigt, väldigt enkla. För att det här är bara en... verkligen en första skiss av hur de... Hur de helt enkelt, hur grunden på dem skulle se ut. Men sen eftersom det inte blev någonting av de här så utvecklades inte designen något längre än så här. Jag tycker det är riktigt häftigt. Det ser ut som att Gorillaimo har någon sorts... Propellerhatt utan propeller på sig. Den ser ut att ha 500 i HP också, det är ganska bra. Nummer 3, Dragon 4. Den här kom inte så långt i utvecklingen. Den kallades Dragon 4 och hade korta armar, lång svans, två horn på baksidan av huvudet och vingar. Precis som Charizard. Den här Pokémonen var tänkt till generation 2, men jag tror att de skippade den här på grund av att den var så pass lik Charizard. Jag är inte helt, helt 100% säker på det, men jag sätter en PSA-blastoise på det. Även den här är designad av Ken Sugimori. Nummer 4 Den här hade inget namn, men är väldigt lik Hitmontop. Precis som Hitmontop så har den en pigg som den snurrar på och ben som snurrar runt den som den kan slåss med. Den här Pokémonen var precis som Dragon 4 designad till generation 2-spelen Pokémon Gold och Silver och förmodligen var det här den första varianten av Hitmontop men att de senare ändrade designen till den Hitmontop vi känner till idag. Nummer 5. Namnlös Även denna var tänkt till gold och silver och har precis som förra Pokémonen inget namn. Det finns inte direkt någon Pokémon som liknar den här förutom Tirtuga från generation 5 så förmodligen använde de den här designen när de skapade Tirtuga. Nummer 6. Nameless vi känner nog alla till Weedle och utvecklingarna Kakuna och Beedrill. Så här var Weedle designad från början. Så här såg Kakuna ut och så här såg Kakunas utveckling ut. Den är lite mer en blandning av en nyckelpige och än en geting som Bidrill faktiskt är. Denna byttes dock ut mot Bidrill, och denna design använde de sig istället av till generation 2 när de utgick från denna design när de skapade Lediba och Ledian. Nummer sju, Merrill. Detta är en väldigt tidig version av Merrill. Från början var den alltså rosa och hade mindre öron och inte en krokig svans. Men i de första designerna så la de inte ner mycket tid på detaljer, så de är oftast väldigt simpla som ni har sett på bilderna hittills. Jag tycker personligen att det snarare ser ut som en kraftig Mew än en Merrill. Nummer åtta, precis som tidiga Merrill, är detta också en väldigt tidig design av en annan Generation 2-pokémon? Kan ni se vilken? Precis, Girafferig! Från början hade den alltså två delar som såg likadana ut, förutom till färgen. Det här ändrades senare till den designen som de faktiskt använde, den vi känner till idag. Nummer 9! Huh? Jag vet inte riktigt hur det var planerat med de legendariska hundarna från Generation 2, alltså Saikun, Raiku och Entei. Men det här är en tidig design av dessa. Som vi ser här är det en sammanslagning av Raiku och Saikun. Jag tycker personligen att den här ser rätt badass ut. Och det hade varit coolt om de hade blandat in Entei i den här också. Och kanske i animen och spelen gjort så att Saikun, Raiku och Entei kunde träffas och tillsammans förvandlas till den här, eller något Som någon slags jag super-mega-legendarisk Pokémon. Typ. Det hade nog kunnat vara riktigt häftigt. På den här tiden räknades väl en sån tanke som... Nej gud, det är väl på tok för mycket! Och Åh nej, det är invecklat! Men det skulle inte förvåna mig om något sånt lätt faktiskt kunde hända i dagens anime och spel. Nummer tio. Här tror jag att ni direkt kan se vilka två Pokémon det är som gömmer sig i den här designen. Exakt! Det är Blaziken och Latias. Även om den påminner mest om Blaziken förutom bland annat att den kan flyga och har Latias drag på halsen och vingen, så tycker jag att det är rätt häftigt att se en, att se en tidig design och se hur de istället gjorde två olika Pokémonaren. Hur de liksom började med en och tyckte den var häftig. Men att de tyckte den var så häftig att de istället kunde göra två häftiga Pokémonaren. Det tycker jag är häftigt. Nummer 11 Det här är inte riktigt Pokémon som inte blev av, men jag kände att jag ville visa det här ändå. Det här är en tidig design av Blastoise och Staryu. Som vi ser här hade Ken ännu inte lagt till kanonerna på Blastoise. Och jag tycker personligen att han ser jättegullig ut. Och det är inte det att han bara har kanonerna liksom stängda i skalet. För på alla tidiga designs så har Blastoise kanonerna ute just för att man ska lära sig och man ska se att Blastoise har kanoner. Så avsaknaden av kanoner här innebär att han ännu inte hade designat att han skulle ha dem. Nummer 12. Det här är en väldigt tidig design av Red som rider på en simmande Lappras. Här ser man verkligen hur de har hittat inspiration från dinosaurier till Lappras. Det är någonting som kanske många redan visste, att Lapras, eh, inspirationen till Lapras kommer från dinosaurier. Men här ser vi att det är jättetydligt. Läppras brukar även tänkas som Loch Ness och djuret i eh, Skottland, om ni känner till det. Nummer 13. Den här bilden är från mangan, men jag minns inte exakt vilken det är ifrån. Men här ser vi tidiga designs av Golem, Gengar, Mewtwo... Weedel som ligger där på marken. Parasect uppe till vänster. Och Persian som hänger där från en trägren. Som vi ser här hade Persian tre ögon. Jag vet inte exakt när den här mangan släpptes, men det borde ju vara innan kortspelet och animen kom igång eftersom vi endast, endast känner till Persian med två ögon och en juvel istället. Där dess tredje öga i bilden är placerad. Nummer 14 här ser vi en tidig variant av Blossom. Som ni ser är den exakt likadan som den som faktiskt släpptes, förutom att dess överkropp är mörkare i färgen. Förmodligen ändrade de färgen för att slippa ännu en rasistisk incident som inträffade med Jinx. Men det var faktiskt allt för idag. Jag tyckte att ni... Jag tyckte att ni tyckte om videon, det, det tycker jag faktiskt. Jag hoppas att ni tyckte om videon och om ni gjorde det får ni jättegärna gilla den här videon. Och ni får jätte, jättegärna skriva idéer på saker jag kan prata om i den här serien i huvudet på Pokémon Oskar. Om du har någonting som du till exempel kanske inte vill prata om själv, men som du tänker att nej, det där kan Pokémon Oskar få prata om istället. Nej, men nu ska jag sluta tjata. Eh, håll utkik på Pokémon Mästarna här varje dag i december för det kommer upp nya grymma videos hela tiden ända fram till jul. Så får ni ha det super, super bra! Och så hörs vi i nästa video! Hej!